Vi har kommit till en av mina absolut favoritreklamer. Och det lucka är ju, nummer fyra är vi på nu. Alltså, lucka nummer fyra. Ja. Och det blir ju Telia-familjen. Och de skulle, de kanske inte skulle ha hållit på det lika länge som ICA har hållit på sin, för ICA har blivit lite uttjatat. Men ta tillbaka Telia-familjen eller gör något. Alltså, den är så klockren och det är liksom tidigt 90-tal eller 2000-tal, sent 90-tal. Ironisk humor när den är som bäst. När han går runt i skogen och har ingen täck. Mm. Ja. Och förlåt. Ja. Och har täckning eller har problem med täckningen eller vad fan det är. Och när han sitter och jobbar hemifrån, den här sonen sitter och jobbar hemifrån på ett café. Vad är det i den som du tror har gjort att du har påverkats av den? Eller som gör att du gillar den? Liksom? Men det är igenkänningsfaktorn. Den här, så här familjen, det blir Svensson Svensson eller Sunes sommar av den här familjen. Och man känner igen sig. Och situationen är absurda, de är roliga, men väldigt ironiska. Väldigt torr humor. Och jag älskar ju sånt. Mm. Och det fastnar ju. Och sånt som inte nödvändigtvis... De pratar inte om produkten hela tiden heller, utan det handlar om att underhålla. Mm. Alltså ren underhållning, det är det det handlar om. Mm. Sen så smyger produkten in hela tiden eftersom de ofta är på telefon. Mm. Men den är inte liksom... Den är inte i fokus. Den är inte i fokus, det är ingen liksom Bregott som visas framför kameran. Nej. Utan nej, jag gillar den starkt. Mm. Mm. Vi kikar på den. Mm. Ja, hej. Mitt namn är Gunnar Svensson. Jag var ute på teambildning med mina... kollegor. Kom ifrån dem. Vart var ni någonstans då? Det har jag ingen aning om. En bit utanför stan. Finns det någon byggnad i närheten där du kan se? Jag ser bara en massa tallar och granar. Och... Ja, nu måste ni hitta mig snart. Jag är nyckelkompetens på företaget. Okej. Och det där är ju extremt roligt. Mm. För där påvisar de ju direkt kvaliteten i produkten. Men också igen den här sjukt torra, roliga humorn. Ja. Nej, men man kan tycka att det är så jädra... Alltså när man ser ett sånt här manus så kan jag tänka mig att man är så här... Alltså i pre-production att det är så här, vad är det här? Ja. Men det är så enkelt. Mm. Och det... Och det är det som är så... Ja. Det är leveransen i allt där. Alltså det är så bra gjort. Men de här måste väl vara lite längre, eller? För att, eller... Ja, det nödvändigtvis inte. Eller vad menar du med det? Nej, men jag tänker så att man ska få den här känslan. Liksom, så att det inte bara... Mm. Jag menar, jag tycker en story ska vara så lång som den behöver vara. Ja. Och de här är ju igen... Så här, det är inte som de kanske reklamerna vi har kollat på tidigare. Nej. Som blir lite långdragna. Utan den här, den är där. Och sen lämnar den när den har gjort sitt. Alltså den är exakt så lång som den behöver. Är lite åt Roy-hållet? Alltså det är lite den här... Ansiktet som han... Ja. Ja. Men det är ju hans sätt att skådespela också. Mm. Men ja. Det är en bra film. Jag håller med.